Någon har jävel gjort inbrott i min bil, krossat hela rutan och tagit rattjäveln. Vad fan ska de med ratten till? Det här är sjukt. Ja. Nu hade man velat ha en bil och åka runt vid vattnet kanske med en glass. Roadtrippa kanske. Men jag har ju gått och blivit rattlös. Ja. Ha inte bil i Stockholm, säger de. Nej, flytta till Mariestad. Vad fan är det som händer i mitt liv? Det är helt sinnessjukt. För några dagar sedan skulle jag då dra till jobbet. Jag skulle gå och möta upp Goliath. Vi skulle jobba. Jag kommer till min bil och ser att någon har gjort inbrott i min bil och snott min ratt. Vem snor ens en ratt? Jag har aldrig hört någon snor en ratt. Är det så? Jag trodde folk snodde typ bilstereos liksom. Ja, exakt. Men det var på 90-talet. Ja, det var förr i tiden, Goliath. Ja. Det var bättre förr. Ja. Hur långt hann du inse? Alltså, hann du sätta dig? Han du sätter dig i bilen och du vet så följde han inte den där ratten. Nej, jag hann inte göra någonting. Nu ska ni få se när jag ringde polisen och hur allting gick till när jag upptäckte att jag inte har en ratt i min bil. Jag pallar inte. Jag pallar inte. Någon har jävel gjort inbrott i min bil, krossat hela rutan och tagit rattjäveln. Vad fan ska de med ratten till? Hej. Ja. Ja. Är det sant? Ja. Skämtar du? Nej. Men ni har ingen aning om vem eller vad eller hur? Nej. Eller? Alltså ingen aning. Med eran bil tog de någonting eller? Ratten. Ratten också? Airbag, alltså. Jävla rumpnissar alltså. Jag har inte vågat öppna bagaget. Tänk om det ligger någon inne. Okay. Man vet vad han aldrig alltså. De har ju inte tagit någonting. Men så var det för oss också. Det är ändå snälla tjuvar alltså. Det blir lite svårt att köra till jobbet idag. Det är ja, det blir lite svårt ja. Ska du bara ringa polisen då? Kanske det kommer bärga dig hit och få bärga bort bilen. For help in English, press 5. Va? Vad sa han? Har du frågor kring effekterna av coronaviruset? Nej. Tryck 6. Annars, beskriv ditt ärende med några korta ord så ska jag koppla dig rätt. Vad gäller det? Jag har ingen ratt i min bil. Krossad ruta. Anmälan om skadegörelse. Stämmer det? Ja. Du kan enkelt köra din anmälan om skadegörelse på polisen.se. Fan, kanske får ringa 112 då. Jag har aldrig ringt 112. 112, vad är intressant? Ja, hej. Jag har fått inbrott i min bil här. Krossad ruta och jag har ingen ratt kvar så jag kan inte göra så mycket. Okej, okay. Jag kopplar in dig till polisen här. Vilket område ringer du ifrån? Ja, jag är inte superbra koll. Jag är inte från Stockholm. Men du, jag kopplar fram dig till polisen. Ja, jättebra. Tack, nybliven stockholmare. Jag har ingen aning om vart jag är. Ja, tjena. Det är så, jag har fått inbrott i min bil. Jag har krossad ruta och ingen ratt kvar. Det är kvar i telefonen, Sebastian. Ska min kollega hjälpa dig med själva anmälan? Jajamän, tack så mycket. Hade inte jag varit influencer och youtuber och artist och trollkarl och allt vad jag, då hade jag velat bli polis. 100%. Ditt samtal är placerat i kö och vi tar hand om det så snart vi kan. Väntetiden beräknas till cirka 10 minuter. Jag vill bara vänta. Alltså det jag tycker är så sjukt är att för, vad var det, 3-4 månader sedan så fick vi inbrott i Goliaths bil och blev av med grejer för över 100 000 kronor. Vi har breaking news, okej? Okay? Sebastian Tadros. Han har nu blivit bestulen på saker av ett värde för 100 000 kronor. Vi tar och kollar på vad det var Tadros sa i sin Instagram-story. Rulla klippet. Det är det lilla åsna som gjorde inbrott i våran bil. Vi var inne i en butik precis och när vi kom ut till bilen så är våra väskor borta. I de här väskorna så är det värde, det låter helt sjukt, men i väskorna så är det ett värde på över 100 000. Och nu senast för 2 veckor sedan, jag har massa grejer hemma hos en polare till mig i hans förråd. För att jag får inte plats där jag är liksom. Så jag har lite så här vinterkläder och lite sådana grejer. Så går vi ner för jag skulle hämta lite kläder. Och så ser vi att någon har gjort inbrott i förrådet. Då var låset avklippt och i princip hela förrådet var rensat. Och nu, 2 veckor senare, kommer tillbaka till det här. Ja. What to do? Kom ner en granne gjorde det och hon sa att det hände deras BMW för en månad sedan på exakt samma ställe. Också krossad ruta och bara ratten tagen liksom. Det är ju tyvärr inte ovanligt där, just när det gäller BMW också. Men va? Det är ju helt sjukt. Ja. Men vad gör de med dem då? Säljer de typ eller? Ja, precis. Ja, yeah, man får hålla utkik på blocket kanske, eller de kanske säljer på något annat sätt. Har de tagit någonting mer? Nej, ingenting. Alltså, allt är orört alltså. Ja. Bra. Tack så jättemycket för hjälpen. Tack. Ha det bäst. Hej.
Då var alltså anmälan klar. Nu är det dags att bärga. Nu kommer bärgaren från Blixten McQueen. Välkommen till assistanskåren. Vill du gå före kön och göra din beställning direkt i mobilen? Tryck 5. Annars tryck 1. Eller dröj kvar. Är det VIP eller? Assistanskåren. Du talar med Thomas. Tjena Thomas. Du, jag skulle vilja bärga bort min bil till närmsta BMW för någon har slått sönder rutan här och snott min ratt. Så jag kan inte köra så långt. Men det är inte i någon garage eller någonting utan det är på någon parkering där då? Jag står längst ner i en källare. Det är en massa stolpar och grejer. Ja okej. Okay. Nej jag skojar. Jag står vid vägen bara. Tack så jättemycket. Ja, tack själv. Tack. Ja men detsamma. Nej, är det okej att skämta i sådana här tillfällen? Jag vet inte. Jag är inte ens arg, jag är inte ens ledsen, jag är inte ens upprörd. Ja, vad fan ska jag göra då? Det ser helt sjukt ut. Jag har ingen ratt. Jävla skit. Jag har tänkt sälja den här bilen. Alltså jag lovar er, jag tänkte att nästa vecka då ska jag fota av bilen, jag ska tvätta bilen och allting. Så ska jag lägga ut bilen och sälja den. För jag är klar, jag är nöjd med den här bilen nu. Och så snor de rattjäveln. Är det någon som vill ha en bil utan ratt? Det är bara kommentera. Har du stått här i natt eller? Ja exakt, vad händer nu? Vad är själva grejen nu? Behöver jag följa med på något eller? Nej det behöver inte, alltså du, jag kör ju den till en verkstad som får ut sms av mig med deras telefonnummer. Okej. Okay. Så jag tar nyckeln. Varsågod. Behöver du dem? Ja jävlar, det är hemmanyckeln. Vad hade hänt ifall det står en bil framför mig här? Hur gör ni då? Jag går ju att köra. Jaha, du kör med den där alltså? Ja. Åh jävlar, kan du ha ju en ny ratt där. Så där, så slipper man få glas i arslet. Så att hade det stått en bil framför här nu så hade det gått att köra ändå liksom. Ja, det är fetare att styra en ratt ju. Ja, det är lite hojkänsla. Exakt. Oj, ta det lugnt med Bettan för fan. Oj. Snyggt och fint. Så var det med det. Trist som fan för dig. Men... Ja, vad fan. Ja. Det blir content. Ja, vi hörs då. Puss och kram. Just nu är min bil på en verkstad och förhoppningsvis är den klar och då har jag en sprillans ny ratt. Så jag lär ju få köpa rattlås och larm och kameror och vakter. Jag måste ju ha allting där utanför nu, annars kommer ratten bli stulen igen kan jag tänka mig. Du har inte sett någon ratt någonstans eller? Nej. Inte? Nej, jag tänkte hoppa in i min bil så jag har en BMW-ratt. Jag bara, god, det är för fan du. Det är du som har prankat mig din jävel. Men, så kan det gå. Nu drar vi och badar. Puss och kram hörni. Ajöken. Hej. Hej då. Hej. Okay.